många frågor. Sista frågan nu, Glenn. Äntligen du. På vilken plats kom Glenn i Let's Dance? Var det A, pallplats, B, ståplats eller C, vårdplats? Glenn. Blå Glenn, ja. C. Vårdplats. Klart det var vårdplats. Ja. Ja. Visste ni förresten att Glenn, han visste inte om att det fanns något som hette dans innan han var med i Let's Dance? Ja. Då var det.